Vad har du för kommentar Nori om vädret? Du trivs? Du väljer det här för sol? Socker Nori. Du når laget av match. Man blir bara kallare. Man blir bara kallare. Modo, har du hört? Man blir bara kallare. Hej, jag är from. Jag är en from jammer. Nori Mr. Instagram jammer. Shock Billy's got camera in his hand. Det är ju Peter. Got widescreen to get these on. You can't see, I gotta zoom in. Or this one. Zoom in, you mean zoom out. Zoom in. Nori, ta av dig mössan. Du håller för fan på att bli som Barre. Ja, kör. Upplimmad vässan frilla. Så ganska flott ut. Wow, ganska flott. Hur känner du det? Hur går det? Nej. Vad är det? Vad är det? Åh, uppförsbacke. Morgondagens gästbloggare. Björn Lindlund, en legend. Han är laddad. Det kommer bli mer än en bild här. Starkaste piff 2013. Anton Pressi From. Ja, de säger det Björn. Inte de säger det. De säger det. Tjena Barre. Nori. Läget. Är du sur? Sur Nori. Va? 27 kilometer på träningen. Nori 400 meter. Ja, men. Imorgon ska den här killen blogga. Blogga, du vill säga. Blogga, du ska blogga. Ja, nu är det analys av Hanukomatchen som jag har. Jamen. Dagens citat. Fan vad det går dåligt på Instagram. Rasmus Holmberg. Ishallen för analys. Hille hamnar i trångmål här ute. Man ser ganska tidigt att han kommer tvingas lägga efter kanten. Och här är det som man vet och så tjatar mycket om vad som gäller. Ja, vänta. Det ska vara lite smutsigt. Ja. Ordagrant. Smutsiga till Peter. Vi ses imorgon, boys. Ciao. James, how are you doing? I'm good, man. How are you? Great. Tete, how are you doing? Hello, man. How are you going? Doing good, man. Good. Yeah. Nice, man. Tete. Alltså, min engelska, den är ringrostig. Steal flag, William. They're coming, James. James, James. They're coming. Death is at your doorstep.